I Sverige har vi ju sexköpslagen och det är en tydlig markering att man har inte rätt att köpa en annan människas kropp under några omständigheter egentligen. Jag kommer till Sverige. Jag älskar min jobb. Men här jag är lite mycket ledsen. Då frågar man sånt typ rakt på sak, orespekt. Gör du happy ending? Det spelar ingen roll vilket land. Om man är tjej och du är en kille, du ska respektera ändå. Det finns en extremt stor efterfrågan på sexuella tjänster som når thai-massagesalongernas dörrar. Vi ser att det förekommer sexuell exploatering på thai-massagesalonger, men vi tror också att det finns ett stort mörkertal. Polisen jobbar aktivt med problematiken kring sexköp på thai-massagesalonger. Oftast genom civil spaning, civila provköp och utredningar. Då går vi in civilt på salongen, köper en massage och ser om man blir erbjuden sexuella tjänster. Massagebranschen är ju intressant ur Jämställdhetsmyndighetens perspektiv naturligtvis, eftersom det finns människohandel, koppleri och köp av sexuella tjänster kopplat dit av naturliga skäl. Och det har ju också under åren visat sig svårt att komma åt från till exempel polis och socialtjänst. Ja, vi samarbetar med många olika aktörer här i Helsingborg och har ett nätverk där vi samlas regelbundet och pratar om vad som pågår i staden. Och då har just thai-massagesalonger kommit upp i våra samtal ganska många gånger. Att det har skett incidenter som rör sexköp på thai-massagesalonger. Och då kände vi att vi måste gå ut och träffa de här personerna som jobbar där och ta reda på hur ser situationen faktiskt ut för de här personerna. Man kan inte säga det, jag fick ingen sådana frågor, det får jag absolut ibland. Och då frågar man sånt typ rakt på sak, orespekt, gör du happy ending sånt typ? Eller har du ingen extra tjän, kan man lägga naken under banken, sådana sexuella frågor? Och så jag ber om ursäkt, jag har inte denna tjänsten. Det ska man undvika, att inte svara till de blir arg. Tänk om din mamma jobbar i denna branschen. Vad ska du tänka? Hur du tänker om någon annan kommer att fråga din mamma, ursäkta, har du ingen happy ending? Och din mamma säger nej. Har du ingen respekt på människan? Jag växte upp med min farmor. Jag själv fick se farmor ha så mycket behandling hemma. Tjejer som för förlossning, födde barn, graviditet, så de alltid kom till min farmor. Så vi har jättestor trädgård som ordnar öppet själv. Och som lilla flicka bara springer runt omkring och hjälper till hit och dit. Så du ska plocka den, du ska ordna det. Man ser, man känner, man gjort det bästa. Alltså jag tycker det är vackert för mig, jättevackert för min sätt som min farmor har gjort det. Jag ska fortsätta med det min farmor lär mig. Svensk massage är en huvudorganisation för det vi kallar för svensk massage idag. Alltså den klassiska svenska massagen med utbildningar och allting och certifieringar. Vi tar ställning mot sexhandeln för att det påverkar våra verksamhet också. Våra yrkesmassörer, speciellt de kvinnliga, de får samtal som inte ska vara där mot sexhandel och önskningar. Och sen har vi också att många ensamma kvinnor som jobbar ska ha en trygg arbetsplats. Det är ju viktigt att jobba med det här ur ett efterfrågande perspektiv av alla skäl i världen egentligen. Därför att de kvinnorna som av en eller annan anledning befinner sig på en massagesalong och tvingas att sälja någon form av sexuella tjänster, det är ju ingenting som de gör av egen fri vilja. Det är ju efterfrågan som är det stora problemet i den här branschen också, om man säger, när det gäller thai-massagesalonger och köp av sexuella tjänster. Och man efterfrågar det här regelbundet utav alla thai-massagesalonger, oavsett så att säga hur man profilerar sig egentligen.
När jag tar in kunderna så säger jag bara okej, ni kan hänga upp kläder här. Behålla gärna underkläder. De som absolut fortfarande är helt nagen så säger jag bara en gång ursäkta, jag har sagt jättetydligt att ni ska ha på kalsongen. Men hör ni dåligt eller ska jag säga en gång till, kan ni vara snälla sätta på? Och då fortsätter han ändå så man du går du ut. Om ni inte kunde gå själv, jag kan slänga ut er. Och så samtidigt när fan gick in innan man börjar behandling så jag tar alltid betala första hand, inte efter. Och så gärna med kort, för ni kan ta det på. Det kommer hända några gånger när killar inte får som de vill. Så säger man, ja men det är så dålig behandling, jag vill kräva pengar tillbaka. Tyvärr, jag har inte gjort något fel. Jag har videokamera, jag har även dina uppgifter, för du betalar med kort. Det är väldigt bra att bika lite upp, för helt säkert. Om det händer något för vi vet aldrig. Det är väldigt tydligt på hemsidan som står att ni måste boka innan. Om han sa han har inte bara vem rekommenderar dig, vem känner du ifrån? Men samla gärna all information, hur många gånger de ringer, han vill ringa, vilken dag, vilken tid, skriva upp en lista. Det är mycket jobb och tyvärr någonstans det måste vi göra ändå. Jag vill antingen komma in, ren, fin, lukta gott, välkomna. Men kille, de kan fråga, kan jag fråga någonting? Det är okej, kan fråga. Om jag ska säga, jag vill massera och efter jag vill extra. Så jag ska se tyvärr här. Jag är inte arg med människor, så jag försöker. Så jag sagt till dem, om du har problem så på din kropp vill jag hjälpa välkomna. Men här, jag jobbar vanligt så massor. Jag har inget annat äkta. Så. I Sverige har vi ju sexköpslagen som vi tycker är ett fantastiskt bra verktyg i de här fallen där för att stävja kanske just kopplerier och människohandel. Därför att det är ett sätt att komma åt efterfrågan och det är en tydlig markering att man har inte rätt att köpa en annan människas kropp under några omständigheter egentligen. Vi vet ju att de kvinnor som befinner sig där inte har ett eget alternativ och inte kan ta sig därifrån själva och behöver stöttning från samhället. Alltså det behövs att vi och andra myndigheter och civilsamhället uppmärksammar detta för att de behöver hjälp och de vågar inte vända sig till svenska myndigheter. De pratar inte svenska kanske och det är vi som så att säga får visa dem vägen eller att våga öppna dörren, våga lyfta det här problemet. För att själv kan man inte ta sig ur den situation man befinner sig i. Dels så kan man ju få stöd på så sätt att vi kan prata igenom vad har man för rättigheter. Vad finns det för olika personer man kan vända sig till inom Helsingborg för olika typer av stöd. Men så att man inte ska få känna sig ensam ute i det svenska samhället någonstans famlandes i mörkret, utan att man ska känna att man har en hjälpande hand som kan gå liksom från A till B tillsammans. Vi kan finnas med om en kvinna vill söka asyl eller göra en polisanmälan. Och vi kan ge stöd till en kvinna om hon behöver träffa läkare eller behöver en advokat. Och vi jobbar tillsammans med Malmö stad för att nå en utsatt grupp med samhällsinformation och erbjuda vägar ut ur en situation som lätt kan bli exploaterande. Märkningen är ju väldigt bra för att visa att ta ställning mot sådana här sexköp. Att det är ingenting som vi håller på med, men det är också en solidaritet med dem som blir utsatta för att jobba med det här. När det gäller märkning av de här massagesalongerna som man har diskuterat här så kan det ju absolut ha den effekten som man har sett till exempel kopplat till hotellen där man har talat om att på det här hotellet så accepterar vi inte köpa sexuella tjänster eller prostitution till exempel. Och något liknande där skulle kunna ha samma effekt. Och det är ju någonting som har efterfrågats av såväl de män som går på massagesalonger att de hade tyckt att det var skönt att kunna gå in på en sådan salong. Därför idag är det så pass vanligt så att i vissa fall
är det något som man inte pratar högt om, för det är synonymt att besöka en bordell, lite tillspetsat, men det där finns med. Man vill inte gärna berätta om det. Och då hade man tyckt det var skönt att det här finns en märkning, här är det tydligt, det här är rent. Och det är också skönt för de kvinnor som jobbar där att det är tydligt avståndstagande från det här redan i dörren. Då slipper man få de här frågorna eller kraven på att erbjuda sexuella tjänster. Jag har en märke. Många, de tänker, oj, massage. Nej, men om jag märker här min salong godkänd, så jag är väldigt nöjd. Om man är utsatt för den här typen av brott, känner någon som är utsatt för den här typen av brott eller misstänker att det förekommer på en thai-massagesalong, så kontakta polisen. Ring oss, prata med någon polis som du ser på gatan, eller kom till polisstationen.